Är det typ Smaka. danska flaggan? Danish Jag ska flag. hoppa till danska ballongen. Yay! Jag är i den danska ballongen. Du kom upp dit alltså. Åh, det står till och med Danish balloon. Det är som en skylt. Vad coolt. Nice. Nej! Yeah. Det är en som brinner här. Han brinner. Okej, nu kommer vi till, jag tror det är Ikarus, va? Ja. Jag tänker att vi springer i mitten. Det brukar man göra. Men, nej, man brukar bara springa. What would Katniss do? She would run. Nu drar vi. Bakom där vi var. Okej, bakom där du, va? Där är du, okej. Okay. Jag har skor till dig. Jag har en kungakrona. Här, Emil. Emil. Men jag har redan en. Jaha, men har du skor? Mina grejer försvann. Oh my god, what? Jag skulle ta dem och så försvann mitt inventory. Jag tror det kanske buggade, eller så laggade. Så att, här. Ta dem här i alla fall. Det är kanske laggade så att du trodde att du tog det. Så egentligen var det någon annan som gjorde det. Okej, men då. Jag trodde det var bra. Vad gick du in där nere? Ja, gick här nu, ja, bra. Svårt att förklara. Ja. Jag gick här. Det är någon där som tar en kista. Det är inte bra, han har ett svärd tror jag. Men vi springer förbi honom och låtsas att han inte finns. Och han ser oss och vi gittar. Vart tog du vägen då? Jag sprang utanför. Jag tar en kista här. Precis som Porta, vi bara springer ut ur banan. Eller vi springer ut ur banan bara, yeah. Sen, no way, come back. You're not supposed to be there. Yes, awesome. Här, vänta. Är det drygt av mig att ta ett par läderbyxor till mig själv? Här, Emil. Får du bättre skor? Nu kom det någon. Vänta, kill it. Jag kan sätta eld på hen. Kill it before it lay eggs. Kill it with fire. Kill it with fire. Oh, tog du grejerna? Jag fick en rustning. Jag har en guldmorot. En guldmorot? Men jag tycker att vi drar härifrån igen. Här, Emil. Här får du bättre skor om du inte har. Jag har guldskor. Ja, men här har du chainskor. De är bättre. Ja, eller hur? De är bättre. Guld är typ det sämsta. Men guld är väl så här ut... Alltså, den håller inte så länge, men den är bäst när... Den är bra, funkar. Men typ första slaget så bara försvinner den. Man bara, det är typ som Apple. Ja, precis. Det är så här, det är bra, men... Ja. Men det är det. Jag tror hon sa det i Nonsense-podden. Det är därför jag kommer tänka på det. Aha. Ja. Yes. Men... Klättrar vi upp här? Alltså, jag förstår inte hur de där kiss... Eller hur de där stegarna går ens. Nej, de bara är mitt i ingenstans. Det är någon där. Let's, jaha, genom vägen. Let's disappear. Jag hör dem slåss utanför. Ja, det är massa där. Vi kanske ska gå. Har du mat? Nej, jag har ingenting. Jag bara guldskorna. Vill du ha ett äpple? Här. Tack. Varsågod, jag har morot sen också. Tack så mycket, du är så snäll. Det var så lite. Ska vi försöka springa härifrån? Det känns som att de kommer vara här. Ja, det tycker jag. Och de har ändå tagit allting här, så vi bara springer härifrån. Vi springer tillbaka dit där vi var. Jag har ett fiskespö och jag har flint en stil. Inte de mest effektiva vapnen, men... Var gick du? Oj. Och för att jag inte tog någon skada där. Jag gick tillbaka där vi kom ifrån. Aha. Jag typ hoppade ner från här där stegen är. Jag bara hoppade. Jag typ gick inte ens på stegarna och jag tog ingen skada. Tar man någon skada på så här jumps här? Ja. Vi kan pröva. Vi prövar. Nej, pröva inte. Ja, ah, jag förlorat halvt liv. Vi springer inte kunde kopia. Inte för att det är en smart idé, men det är mycket folk där. Det låter som en jättesmart idé, Evelyn. Ja, oh, visst gör det, Emil. Mm. Man ser namn överallt. Det är en sån här liten bana.
Det är någon där. Ska vi tända eld på hen? Gör det. Oj, det ligger lite stil och grejer här. Ja, jag såg det fast jag kunde inte stå upp den. Ja, nu springer jag därifrån. Run. Inte mot mitten, Emil. Det är folk här säkert. Vi tar mitten. Kolla kyss. Okej, det var någon där. Vi springer. Det är någon där. Spring ut i guld. Guld. Ja, man kan inte gå här. Vi springer upp. Oj. Emil, är det någon där? Jag dog. Shit. Fan! Jag dog! Nej. Emil! Evelin, du sa. Jag sa. Skyll på varandra. Ja. Det är ett ihop. Om vi inte skulle ha gått dit från första början så skulle vi inte gått hit. Om vi inte hade börjat spela från första början så hade vi aldrig börjat, vi hade aldrig förlorat. Jag tror jag aldrig har vunnit ett. Jo, men du gjorde det här. Jag har vunnit en gång och det var typ nästan mer fusk. Alltså det var inte fusk, det var så att jag teamade med personen som jag vann mot och jag sa men vi gör det så här lika så att vi tog så här, att båda hade full iron armor och sen så alltså, hade båda varsitt diamantsvärd och vi var verkligen så här, nu ska vi döda varandra och sen var det så här, typ 10 sekunder kvar. Jag bara och så skulle vi så här, börja slåss samtidigt. Men jag bara oh my god, vi måste börja slåss och så bara slog jag och då dödade jag honom. Så jag bara ja. Han har My Little Pony på sin tröja. Wee! Han ramlar ner. Det är fail. Fortune Island. Kom så spelar vi musik. So, Survival Kingdom, United Kingdom, Spa. Vad är trean då? Origins. Typ USA. Emil, jag är typ uppe på något jättekonstigt ställe. Well, I'm down here in the clouds. Var är du? Är du nere på molnen? Erkände du där? Oj, nu börjar vi. Åh, det är den här, okej. Okay. Den här har jag också spelat. Let's win! Nej. Survival Games Highway. Vi går inte dit. Vi springer... Var är du? Jag vet inte. Jag hoppar. Ja, där. Hej! Hej! Hey. Jag går dit. Jag tror jag går dit. Går du till mitten? Ja, så kan du vänta där. Eller jag bara står här. Men då går jag också till mitten. Nej, men vi springer. Vi springer. Nej, vi går till mitten. Vi går till mitten. Okej. Jag fick bara armor som vanligt. Me too. Okej, där är du. Jag ser dig. Waha! I'm sprinting here. And I'm gonna win. I'm gonna win. Och de springer på samma ställe som oss, så vi springer bort. Det är alltid massor med kistor med bilarna, men man kan inte ta dem bara för att... Ett folk. Slå honom! Nej, jag vill inte. Han är... De slår mig! Varför slår de mig för? Vad snackar de om? Jag är fast snäll! Ja, jag tänkte säga det. Du är för snäll. Nej, men sluta slå mig då! Det var inte du som dog. Jo. Va? Dog du? Emil! Men det var någon som kom med en yxa. Jag har en pinne, jag kan fighta för mitt liv. Jag vann allas hjärtan, det är det som är. Det vann är att vara först och förlora. Men det var det jag. Ja. Oj. Tror. Nej, jag dog näst först. Näst först, okej, bra. Annars hade jag skämts. Ja. Någon kom med en träyxa. Känner att man borde titta. Här finns det en crafting-grej i alla fall. Hopp, där var sin kista. Oh, lite läder. Läder är alltid nice. Läder, kläder. Jag kläder. Har ett wooden sword som ser ut som en... ett baseball bat. Nu ser jag inte stegen här. Om jag hade stått här, jag hade bara, nej, det finns ingen stegen där. Jag står bakom dig. Jag tar i boxplan här. Hopp. Jag tar av dina byxor och tar av dina lädergrejer. Vad gör du, sa du? Jag äter upp din melon. Åh gud, vad coolt det här var. Vem har gjort det här? Vem har orkat göra allt det här? Det är antagligen lite fler personer än en.
Men så jag tänker den så här. Ja, det var stegen. Och för att se stegen från det här hållet. Ofta. What? Jag bara, alltså, aha, så de är placerade på såna där osynliga block. Tror jag. Men, what? Det förstår jag inte. Men stegen, om man står bakom stegen så ser man den inte. Men det kommer ju liksom inga sådana block grimojer. När man håller musen så kommer det. Ja, det är någon där. Ja. Men du kan inte hoppa så högt. Du dör. Du dör. Ja, okej. Okay. Fine. Du dog. Ja, jag får gå och spektita det. Fast grejen är att du är så snabb. Jag orkar inte. Här är en liten gekok. Är det en gubbe? Då ska jag köra lite GQ. Texture. Det är någon där borta och jag ska inte slåss mot honom för han har massor med iron grejer. Så jag springer ifrån honom och det var inte så bra för det här var dead end. Jag kan döda honom åt dig. Kan du inte alls? För varje gång du klickar så spekterar du någon ny väl? Ja. Ben. Lämna. Jag kan inte be att folk lämnar mig. Här är ett flygplan. Let's take them and fly into the globe. Nu ska jag flyga längst upp här. Det är ändå rätt högt här. Nu har jag jättemycket grejer. Är det någonting som jag kan göra någonting av? Jag kan äta det här. När jag skulle bygga en egen map så tänkte jag göra en sån här border. Jag började ju göra borden för hand. Aha, Emil. Det är, det är inte så man gör. Nej, jag kom på det. Det är en kista där. Oh, ett stensvärd. Finally! Nej, hon är utanför mappen. Hur? Jag flög upp. Aha. Är det någonting jag behöver? You need a life. I need a life. Och hitta ett hus här utanför mappen. Vad coolt. Är det Mario Village kanske? Nej, det var någon som byggde. Okej, okay, men nu intresserar jag mig för dig igen. Okej, okay, nu slänger jag ut massor med läder för det är jobbigt att bära runt på. 25 minutes? You kidding me? Jag ska klättra upp på de här powerlinesen. Det försvann, Evelyn. Späcka dig. Så fort jag kollar bort och dricker mitt kalla kaffe som jag har här så är du på andra sidan mappen helt plötsligt. Det är survival games, det är inte ligga och lata sig games. Kanske jag måste ta lärdom av så att jag inte dör. Oops, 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 jag dör! Ofta tog från den här lilla delen. Åh, det flög grejer överallt. Ska jag ta dem? Ja, du kan ju verkligen. Åh, det var ligga massor med saker. Jag visste att jag inte skulle klara det. Jag är så dålig på så här parkour och vara uppe i luften grejer. Och så ska vi se, det fanns kistor där och där. Det finns jättemånga kistor på de här. Jag är så dålig. Ser inte man kan se varandra när man är spectators. Ja, okej, okay, nu. Nej. Jag gjorde ingenting. Upp. Vi går in på nummer 26 om du hinner. 26. Han. Oj. Nej. Spelet startar direkt. Han du inte. Jag hann, jag hann. Ja, okej, 7 hub. Jag hann inte. Han du inte. Nej. Jag kom dit men jag kom tillbaka. Jaha. 5 4 3 2 1. No. Icarus. Nej. Okej, nu ska jag ta massa grejer här. Var är du någonstans? Där är du, jag ser dig. Där är du. Du hamnar alltid på den sidan. Här är typ lejonkungen bara. Jag tycker att vi går ut för den bakom dig. Den med diamant. Okidoki. Jaha, det är olika. Gå aldrig upp på övervåningen för det är aldrig någonting där.
Oj, det startade visst och jag såg inte det. Nu springer vi. Run. Okej, alla springer ut där. Jag fick svampstuvning och lite armor. Där är du någonstans. Jag är bakom dig. Okay. Men nu springer jag ifrån dig. Nej. Jag springer mot dig nu. Jag kommer, jag vill. Alla så still. Han så still. Jag vill sätta på mig armor. Jag tror han laggar. Han dog. Yes. Yes, han hade yes, ingenting yes. på sig dock. Nej men. Det sa jag. Större chans på oss att vinna. Ja, nu. Oj, du var där borta. Laggade det så mycket? Nej, jag sprang. Nej, alltså du stod still för mig och sen var helt plötsligt var det där borta. Aha, oj. Ja, oj. Det här var en mäktig trappa. Den måste vara dyr att göra. Tänk att göra den här trappan i Survival. Ja, man bara, okej. Okay. Det bara döda 50 000. Ja, kan man göra iron trappor nu? Det visste inte jag. Vadå? De hade iron trappor. Nej, det tror jag inte. Jag tror de har kvarts. Ja, det är sant. Ska man göra kvarts trappor? Vill du ha en hatt, Emil? Jag får ja. Du en hatt av mig. Varsågod. Säft, jag tog aldrig upp den. Jag har en baked potato och en guldmorot. En gyllene morot som de väljer att kalla det. Heter det gyllene äpple också eller? Golden apple heter det tydligen. På engelska i alla fall. För jag tog en sån precis. Tog du den andra? Ah, nej, det gjorde du inte. Det var bara jag. Här har jag lite grejer nu, Emil. Är det klart? Ah, så kommer han slå oss. Ah, nej, jag dör. Idiot. Ah, flint. Brinn. Ah, jag hann inte få honom brinna. Och här är några dummisar som håller på timmar och håller på. Jag dog, Evelyn. Dog du också? Ja, jag dog också. Klart det dog. Då är vi båda döda. Ja, det är klart att vi båda är döda. Vi är dåliga på det här, Emil. Stating the obvious.